Åh, oh, där är de iväg! Ja, de är snabba. Vilka starter alltså! Det var ut som vi har Ali Norrmark som ligger etta. Och sen är det fight där bak mellan Ida Hansen och Leif. Nej, inte rätt som Ida, hon vann den kurvan, men nej. Det är tajt. Sen har vi Iris som kämpar på. Hon jagar. Det är tokfin cykling idag. Ja, det är väldigt bra där. Det är tajt. Ser ut som om ingenting speciellt händer i kurvan nu. Så behåller de positionerna de har hållit. Sen start. Här efter kommer vi då och vann A-final för pojkar 10 år.